Hej. Jag har verkligen ingenting att göra, så jag tänkte varför inte göra del 2 idag också. Påbörjning min kollektion, och då tänkte jag visa alla mina ögonprodukter, så ja, då sätter jag igång. Så först har jag den här paletten från Mary Kay, och jag tror att allting är från Mary Kay. Jag tror det. Och det här är då en palett med massor av olika jättesuperfina färger. Shit. Och Mary Kays ögonskuggor, de har väldigt bra pigment. Och de håller jättelänge och är jättefina och superbra. Och jag tycker de här är superfina. Och så har jag 3 lite mindre paletter. Och då har jag först den här. Med 3 ögonskuggor, en rouge och 2 applikatorer. Så har jag först en vit, eller alltså en naturlig, en brons och en mörkbrun. Som är jättefin. Och en till likadan fast med olika färger. Det här är ganska likt. En vit, eller en naturlig, en sån här lite rosa, guldig, brunig färg. Och en mörkbrun. Och en rosa applikatorer. Och en liten palett som också är från Mary Kay. Det här är deras lite nyare ögonskuggor. Så är det en naturlig, en grön och en mörkgrön och en rouge. Och här under så är det applikatorer. Så ja, det är också jättefin. Och så har jag lösögonfransar. Från Dylamay någonting. Det här är nummer 304. Jag har inte provat dem än, men någon gång kommer jag att göra det. Och så har jag ett ögonfranslim från Opora. Och sen så har jag så här lite ensamma ögonskuggor i en sån här sak. Så först så har jag Silky Caramel från Mary Kay. Som ser ut så. Jättefin ljusrosa bärsig färg. En till i färgen Dusty Lilac som är en ljus väldigt fin lila med en liten blå turkosig skimmer. En till i Sun Silk, eller Spun Silk. En väldigt fin naturlig färg. En som är en highlighter, highlighting powder in pink porcelain. Så ut så. Det är en vit highlighter och en rosa highlighter. Och de här är superbra. En till sån här ögonskugga i färgen navy blue. Som är jättefin fast supermörk. Det ser så svart ut men den är mörkblå. Ja, ja då ser ni. Den är superfin. En till sån här ögonskugga i färgen Moonstone. Och här är superduperfin. Så här lite silvrig gul, så här silvergulig färg. Jättefin. Och till ögonskugga i färgen Sena. Sena. En så här väldigt fin så här färg in, alltså globlinjen. Det var det heter. Jättefin färg. En till i färg Espresso. Som är en väldigt mörk brun färg. Moonstone. Som är en jättefin. Lite ljusbrun färg. En i Crystal Line. Jättefin. Liksom bas. Lite skimmerig vit färg. En jättefin till färg Cinnabar som är lite mer ljusbrunt. Den här är så här matt, så den är jättefin. Jag gillar matta ögonskor. I alla fall under hösten tycker jag det är jättefint. Chocolate Kiss. Och en så här lite skimmerig, superfin, bronsig. Bronsig brun färg. Så.
En till. Och det är en trio ögonskugga i färgen Coastal Colors. Så en superfin trio då, med en turkos, en ljusbrun och en ljusgrön. Och alla de här är superfina. Ni ser ju. De är skitfina och superpigmenterade. En till i färgen Granite. Och det här är nog min favorit. Även om den är skimmerig så är den grymt fin. Det är så här en skimmerig, brun, silvrig, jättefin färg. Det är jättesvårt att förklara, men den är jättefin. Hasselnut, som är en ganska ljusbrun färg. Sweet Plum. Så jättefin mörklila färg med lite skimmer. Och en jättefin till i färgen Sweet Pink. Som är jättefin ljusrosa färg. Och en kremögonskugga. I färgen Iced Cocoa. Och det här är jättefint som typ bas. Så. Det är superfint. Och sen så då så tänkte jag visa typ mina mascaror och eyeliners och sånt där. Så yes, så sätter jag igång. Och det har jag en liten kopp. Först alla mina mascaror. Jag har fyra. Men det är tre stycken som är samma. Två stycken som är samma. Det här, det är en som typ, ja. Det är en som nästan är slut. Det här är nästan slut och den här är ny. Och det är Mary Kay's Ultimate Mascara. Den är jättebra. Och så har jag Mary Kay's Lash Lengthening Mascara. Det här är en av mina favoritmascaror. För den här är superbra. Jag kan visa borsten. Den ser ut så. Och den, man får jättelånga ögonfrans av den. Och den här andra Mary Kay mascara ska jag visa. Ser ut så. Den är lite mindre. Och så har jag också till från Mary Kay. Lash Love Mascara i färgen I Heart Blue. Den är en väldigt blå mascara. Fast den är väldigt fin faktiskt. Och så har jag, då tänkte jag visa eyeliners tror jag. Ska se om jag kan hitta alla. Så. Ja, jag tror att det är alla. Ja, annars får vi se dem sen. Men först då så har jag den här eyeliner från Mary Kay. Allt är från Mary Kay så orkar jag inte berätta det då. I färgen Dark Denim. Det var jättefin, en mörkblå färg. En från Mary Kay i färgen Slate eller vad jag säger, som är en grågrönig färg. En till från Mary Kay, färgen Carshcoal. Lite svartgråig. En till från Mary Kay, färgen Deep Brown, som är mörkbrun. En till från Mary Kay i färgen Rich Jade, som är grön. Som är väldigt fin. En till från Mary Kay som är liquid eyeliner i färgen Skyline, som är jättefin lila eyeliner. Det är den. Den är jättefin. Och så har jag en till liquid eyeliner i färgen jag vet inte vad det är för, men jag ska se vad det är. Det här är typ, jag vet inte vad den heter, den är så här mörkbrun och jättefin. Och den sista är svart. Och det är också en liquid eyeliner. Så. Superbra är den. Och så har jag
lite ögonskuggpennor och sånt där typ. Så har jag den här i Turquoise Waters. Så jag hade i min skålsnittig sminkning jag nu i H-sättan. Och det är en superduper fin turkos färg. En sån här eyeshadow line duo. I färgen Soft Jade som är först en ljusgrön tjock ögonskugga och en mörkgrön tunnare eyeliner. Det är de. Jättefina. En till, oj nej, här är en till sån fast det är färgen Sparkling Blush. Som ser ut så med en mörk rosa. Den är jättefin. En till ögonskuggspenna i färgen Cooper Glaze. Så som är en guldig färg. En till, vad är det här? Eye Glimmer som är jättefin. I färgen typ Disco. Som är grå. Jättefin. En till eye glimmer i färgen Dynamic. Som är en väldigt fin silvrig färg. En till eye glimmer i färgen Drama. Som är en jättefin mörkblå färg. Så, och en till eye pencil i färgen Soft Loose. Jag kommer snart, mamma. Så. Och en till färg i färgen White Whispers. Vad ser ut så? Och det var alla mina ögonprodukter. Så jag hoppas att ni gillar den här videon, så ses vi nästa. Hej då!